Hej sen, Mattias heter jag, försäljningschef på Volkswagen Transportbilar. Idag ska vi gå igenom lite av vår nya ID. Buzz Cargo Drive Edition, en kampanjbil med väldigt mycket utrustning som standard. Den har adaptiv farthållare, backkamera, dragkrok ingår i priset. Det är en liten smidig bil med de stora möjligheterna. Du har en räckvidd på upp till 40 mils räckvidd. Laddningen är, om du tar på snabbladdare, mellan 5% och upp till 80% gör du på ungefär en halvtimme. Den är väldigt drivmedelsekonomisk. Räknar med ett kilowattpris på 3 kronor så kostar denna att köra ungefär 6 kronor milen. Du har en lastkapacitet på 630 kilo och du får dra 1000 kilo på dragkroken. Nu ska vi titta på lastutrymmet. Vi pratar om att vi får in 2 stycken lastpallar på bredden. Vilket är en stor styrka. Längdmässigt så är den som en caddy maxi. Lite längre, 10 cm längre. Som ni ser så har vi inte tagit någonting av lastytan för batteripacket. Utan batteriet ligger i chassit. Vilket gör att det blir en låg tyngdpunkt och en stabilare gång på bilen. Bilens kampanjpris är från 506 200 ex moms. Och en leasingkostnad från 7 435. Kronor i månaden. Trots ID. Buzz storlek så har den en riktigt bra vändradie. Den har samma vändradie som en Golf har. Så att, trots att du är inne i stan och jobbar så är den lättmanövrerad. Varmt välkommen in till oss på Motorhallen för att boka just din provkörning.